havet. Havet och vinden. Havet och vinden och solen och tiden som strävar. Och ön som blundar och drömmer om ett evigt bortom medan den sjunker. Då ska vi se om jag hörs. Ja. Tack Magnus. Rakt in i rauken. Yes. Ja. Välkomna alla åhörare och välkommen till ditt boksläpp, Magnus. Tack. Ja. Jag tänkte jag bara skulle kort presentera dig. Det är kanske inte alla som vet vem du är. Och jag heter ju Katarina Pettersson. Jag jobbar här på Almedalsbiblioteket. Och är kollega, får glädjen att vara kollega med dig, Magnus. Så du är bibliotekarie. Men du är inte bara det. Du har skrivit böcker för. Det här är din tredje bok. Ja. Den första heter Sommarens innersta rum och också en diktsamling kom 2011. Och nästa kom 2018 tror jag, Vilan, ljuset och tillhörigheten. Mm. Och sen kommer du från Boråstrakten. Rydboholm. Just det. Där man har vitsar, men de kan vi återkomma till. Boråsvitsarna. Men du har bott ganska länge här. Mm. Och du har som sagt jobbat på bokbussen och på biblioteket här nu då. Och nu jobbar du med Gotlandikan. Mm. Så det är vi jätteglada för. Är något mer man behöver veta om dig, tycker du? Nej. Nej, räcker så. Ja, ja. Det räcker. Kan återkomma. Ja, men nu har du skrivit den här, din tredje diktsamling, och ska vi ta sportfrågan först då? Hur känns det? Jo, men det känns bra. Lite nervöst att skicka iväg en fil till en tryckeri och sen vänta på hur boken ska komma. Och kommer den att se ut som jag trodde att den skulle göra, som jag ville att den skulle göra? Och med allting, färg och tryck. Och finns det, har det smugit sig in korrekturfel och sånt. Men det har det inte. Det är som jag hoppades att den skulle bli. Nej, det är ett perfekt barn. Mm. Mm. Jag är lite nyfiken på hur den kom till då. Vad jag har förstått, vi har ju pratat lite om detta förut. Ja. Att det har tagit ganska lång tid att födas. Och, ja, men du har sysselsatt dig ganska länge med den här. Ja, det har jag i och för sig, men i min skrivarvärld så har det gått med raketfart får man ju säga. För det brukar ta väldigt lång tid för mig att skriva ens det minsta lilla. Och pratar vi om en hel bok så är det så att den första boken där som du nämnde, det tog ju från början till slut 13 år att få fram den. Och den andra tog 10 år. Och därför var det lite märkligt i min värld när jag en sommardag för några år sedan. Jag fick för mig att jag skulle skriva en dikt om en rauk helt enkelt. För att jag var uppe på Fårö och blev lite inspirerad. Och så var det inte så mycket mer med det. Det blev en halv dikt den dagen. Och så tog jag med det hem och så när jag vaknade dagen efter så fanns det ytterligare. Det hade kommit ytterligare en dikt och sen bara ramlade det på. Alltså 2, 3, 4 om dagen i några månaders tid. Och det har aldrig hänt mig förut. Jag var så här, okej, jag får samla på mig och tills det tar slut och sen så får jag se vad jag kan göra med det. Liksom. Mm. Så det var någonting där som med rauken. Men det där är ju lite intressant med det där som kallas olika saker. Det kallas inspiration eller flow kanske. Mm. Jag brukar återkomma till en bok som Bodil Malmsten skrev om att skriva. Så gör jag heter den. Där skriver hon om flow, kommer jag ihåg. Jag måste också citera det. För att få flow måste du som skriver ta dig till stället där det går att få flow. Mm. Vad var det för ställe? Var det Fårö? Var det... Ja, det kanske det var. Men jag var just på väg, när du började prata om flow så tänkte jag att jag tror snarare att man ska se det som att rauken blev som, alltså rauken som fysiskt fenomen blev som någon slags
port, inkörsport eller någonting. Det öppnade upp och när jag väl fick fatt i den där första dikten så fanns det mycket mer sen. Mm, och var kom du ifrån? Ja, jag vet inte. Ja, vi kan återkomma till det också. Ja. Men jag tänkte vi kunde prata lite om hur formen blev då. Mm. Nu är den, det är kanske inte så många av er som har hunnit läsa den, men det är ju en ganska sparsmakad och slipad. Den är i 5 delar, mm. kan man säga, 5 mm. partier, och sen är det 6 dikter då, eller delar i varje av de här 5. Mm. Och att det är uppställt på det viset, alltså jag, dels prövar jag mig fram vad som känns rätt att så att säga dela in, ja, kalla det kapitel eller avsnitt då, men jag är också lite, vad ska man kalla det, sifferstyrd eller symmetrinörd eller någonting. Det, alltså, det måste gruppera sig symmetriskt på något vis. Och vara, alltså, det är 30 dikter totalt. Och till slut så hade jag 30 dikter. Så här, eller jag kanske hade 32, 33 och visste att slutprodukten kommer att bli 30 dikter. Och hur ska man gruppera dem? Liksom. Och det beror lite grann på i vilken ordning de skulle komma och så, men det är någon slags nödtvång för mig att gruppera dem som jag har gjort. Alltså, det hade kunnat bli som i den första boken, som också var 30 dikter. Då hade jag liksom en första dikt och så hade jag, vad blir det nu då? 4, 6, 4, 4, 6, 4 och sen slutdikt. Så det blir också 30. Liksom. Så det blir en sån där symmetri som, precis som när, som det här med att det rent grafiskt på sidan är, ni kan se dem lite grovt förenklat, så kan man säga att det går en båge i högermarginalen. Kan ni se det? Och så korsas den av en linje som kommer uppifrån och går ner. Så där. Och de där bågarna och linjerna och hur det nu ska se ut på sidan, det är också lite... alltså, jag kommer inte undan det. Det måste vara så. Och det... Det försvårar ju mitt redan från början långsamma arbete. Det gör det ännu långsammare. Men det är också ett verktyg. Det blir ett verktyg för mig. Därför att det tvingar mig att omvärdera orden. Om den där, det är så här att om den där raden, om jag tycker att den sitter, den meningen ska stå så, då måste nästa rad förhålla sig till den första raden genom att vara antingen lite längre eller lite kortare. Eller som här, att den består av ett, möjligtvis 2 ord som liksom hugger. Tänker du på det där eller kommer det omedvetet, eller det är liksom den, det där har du ålagt dig? Ja, alltså det finns det känns hela i kroppen, tiden. Eller? Ja. Och det gör ju förstås att jag många gånger stöter på patrull och blir frustrerad för att jag, ja, fan, jag tyckte jag hade någonting här, men det kanske jag har ändå, så får jag formulera om det utan att jag avkall förstås på det jag vill ha sagt, på rytm, men på de inrim som jag kanske vill ha, så att det tar tid, det gör det. Mm. Sen vi pratade, eller du pratade ju i ett annat sammanhang om att skriva poesi, när vi hade ett samtal som var i Fårösund med Erik Lindman Mata och dig och en ung tjej, Edith Lundén från Skrivarlinjen, och då pratade ni lite om det här med dels att vad man ålägger sig för form och så för att få någon slags skjuts av det, eller ja, mm. det behövs någonting mm. yttre. Men du pratade lite om det här med också hur man börjar skriva och hur man hittar sin form, hur man hittar mm. sin röst. Det tyckte jag också var intressant hur du berättade om för din skrivarutbildning mm. och så. Just det. Och det, alltså, jag har ju skrivit med något slags, vad ska man kalla det, något seriöst uppsåt i över 30 år nu. Och där för 30 år sedan så gick jag 2 stycken skrivarlinjer på folkhögskolor med några års mellanrum. Och då var jag väldigt ung och så där, försökte hitta, alltså blev inspirerad av den ena och den andra och försökte hitta mitt eget sätt att skriva. Det tog sin tid, men på båda dessa
skrivarlinjer så var poeten Arne Jonsson gästförfattare. Och jag inspirerade ganska mycket av honom. Hans sätt att skriva och började liksom laborera lite grann med lite friare. Alltså hans dikter är oftast, alltså de kan, ja, jag vet inte hur man ska beskriva dem, men de kan vara liksom, ord och meningar kan vara utplacerade över sidan enligt ett system som han säkert har koll på. Allt är så lätt att förstå, men det var som att det var lite befriande, och jag började liksom försöka hitta en egen form. Och det blev till slut ett problem, därför att jag fick höra från olika håll att jag skrev som Arne Jonsson, och då blev det genast genant, och jag höll inte med heller. Jag tyckte det gör jag inte alls, det han skriver på ett annat sätt. Men det blev ett problem som hängde i, och lösningen på det blev efter en tid att jag faktiskt kontaktade Arne Jonsson, som är en väldigt vänlig man. Bibliotekarie. Ja, bibliotekarie och poet från Lindesberg. Jag skrev ett brev till honom och berättade bara som det var. Liksom. Och han svarade ganska enkelt att ja, men det är nog inte så konstigt. Det är nog så man hittar sin egen röst. Man skriver sig upp mot någon, kallade han det. Och på vägen dit så kanske man gör en avvikelse. Man är liksom på väg närmare Arne, men nu går det inte längre. Nu får jag ta det åt. Liksom. Och sen är det en fråga om tid också. Nu har jag skrivit så pass länge och till slut hittat en egen röst, en egen, något som jag kan använda. Den biten är inte så svår för mig nu längre, nej, även om det tar tid. Du kämpar inte med Arne längre? Nej, på det jag kämpar sättet. Inte med Arne. Nej. Nej. Men jag brukar skicka mina böcker till honom. Ja, det är ju jättetrevligt. Mm. Och spännande vad han säger. Ja. Han recenserar ju också. Ja, det. Sen är det ju, ja, det är mycket som är säreget med den här boken. Men det man tänker på är ju formen för tilltalet i den. Du skriver vi, alltså den är skriven då i första person pluralis. Vi, det är som en slags roll. Dikt, ett vi som talar och raukarna som talar. Mm. Hur kom du fram till det? Jag minns inte ifall det var ett medvetet beslut eller inte från början att skriva i vi-form. Men jag tror att det var så att om jag nu skulle låta raukar prata och berätta sin historia, så skulle det bli konstigt om det bara var en rauk som gjorde det. Liksom. Och jag tänkte föreställa mig att i den mån de har en historia så ser den nog ganska likadan ut för dem alla. Och då pratar vi fortfarande bara om stenstoderna. Så det blev ganska naturligt att låta dem vara en kollektiv röst. Mm. Ja, ni har kallat, eller om du själv kallar det för en kollektiv monolog. Mm. Ja, det är ingen annan som kommer till tals, utan det är verkligen bara raukarna. Ja, ja. Och sen kan man ju tänka då vad som är du och vad som är rakarna, men vi läser ju inte allting självbiografiskt här på biblioteket, så gör inte vi. De talar för sig själva, men ja, det är ju ändå du som har skrivit de här utsagorna. Hur tänker du liksom? Jag vet, när vi pratade tidigare så var det så roligt, för att du växlade lite från att du sa att du läser dig själv på något sätt. När du går från att vara författare och skrivare till att tillsammans med mig eller tillsammans med den som läser titta på vad som sägs i dikten, liksom kliver ifrån. Mm. Nu blir det flera saker på en gång. Ja, det är många saker. Du får välja vilken du vill börja med. Jag tänkte börja säga att det fasen inte lätt att prata om poesi. Alltså det kan ha sina sidor att skriva det. Men när man då har sagt någonting, eller skrivit någonting och lämnat ifrån sig det, nu är det färdigt, så är det svårt att gå in i efterhand och börja... Då
börja tolka, analysera. Så, för jag vill ju inte styra en läsning mer än på det sätt jag gör när jag skriver det. Men med det sagt så kanske det ändå... Alltså, jag hoppas ju att den här boken kan läsas på lite olika nivåer. Alltså att man, jag har skrivit medvetet så att varje utsaga som kommer från raukarna ska kunna läsas som om det faktiskt är en stenstod. Som, om man förutsättningen är att de kan tala, berätta, skriva. Det är utifrån så. Deras villkor på något sätt. Alltså ja, det är från deras synvinkel, inifrån en rauk eller någonting så. Så ska det funka på den nivån. Och det gör det. Ja, det, ja. Det får ju varje läsare bedöma ifall det gör. Liksom. Men jag tror att det är så att det gör det. Men sen finns det också... Ja, jag hoppas att det går att läsa på en lite överförd nivå. I och med att jag ger dem röst så förmänskliga jag dem till viss del. Och så fort man har gjort det så gäller kanske utsagorna för oss människor också. Eller för vissa människor. Eller för mig. Mänskligheten eller för dig. Ja. Ja. Ja, men vi kan komma tillbaka till det, men jag tänkte backa lite till själva titeln då, eller rauk står det ju på omslaget, men det finns ju också en undertitel som är viktig, väldigt viktig. Den är viktig. En berättelse om värdighet. Och det, du har ju med dig, jag tänker på tidigare böcker också, så kan man ju märka att det är liksom ord och begrepp som lämnas över som en stafettpinne till nästa bok och sen så finner den lite nya former. Och det här har jag just stött på förut, värdighet. Men kan du säga någonting om det i den här boken och varför det blev upplyft så centralt och hur du kopplar ihop det med raukarna? Nu kom många frågor. Ja, just det. Ja, alltså, värdighet kan väl ta sig en del olika former. Raukarna är ju ganska... Det är inte mycket fart i dem. Alltså de står ganska stilla. Det innebär inte att det finns en värdighet i dem för att de står stilla. Och man kan ha värdighet i rörelse också. Men för mig är det där ihopkopplat. Och det kanske har att göra med min egen långsamhet som verkligen... Alltså den är långsam för mig. Alltså jag är långsam som person. Det tar tid för mig att ta in information, att processa. Precis på samma sätt som det tar en väldigt tid att skriva. Nu känns det som att jag tappat tråden. Jo, nej, just det. Men sen finns det ord, enstaka ord, enstaka fraser på några ord som jag återanvänder, eller hur man nu ska se det, som är centrala för det jag vill säga. Och på ett sätt kan man väl säga att jag egentligen skriver samma sak gång på gång med en del variationer. Men det finns ord och uttryck som återkommer. Som ordet obönhörlig till exempel. Ja, just det. Ja, men det är många ord som... Jag vet inte om jag gjorde någon liten lista på det här. Men det var vi också inne på i det här att skriva poesisamtalet. Om det här att man kanske egentligen skriver samma sak, samma bok hela tiden. Och då nämnde Erik Lindman Mata den här mexikanska poeten som verkligen har gjort det, Gloria Gervitz, som skrev på en och samma bok genom hela livet, som heter Migration. Men det kanske gäller de flesta, även dig. Jag vet egentligen inte hur många författare det gäller för. Men jag har någon bild av att... Det är väl för att jag kommer från Rydboholm, textilindustrin. Men jag ser det som att jag väver. Alltså vad ska man säga? En fras som kanske står mitt i en mening där i en text eller en bok. Kan jag lyfta upp som titel i en annan bok på ett stycke till exempel eller på en text. Återanvändningen av orden
de turneras, de får lite olika betydelse, lite olika värde beroende på var jag placerar dem, men de ingår i den där, kallar det då, den poetiska världen som jag rör mig i och ur vilken texterna kommer. Jag tror att vi måste höra en bit till här för att det ska bli lite mer konkret för alla oss som lyssnar nu. Vi böjer oss inte för vinden. Vi vänder oss in i eviga rum. Ur tidlösa lager djupt i vårt väsen hämtar vi det som inte förändras. När stormen bedarrat och småvindar finner sin väg blir oändligheten återsynlig i vildgräset. Ön är en vittrad vagga av ljus och vind. Våra sinnen öppnas mot havet. Det yttersta gränslandet glittrar av bortom. Och djupt inom oss flyr vi ön för att aldrig behöva överge dess själ. Vår längtan är att vaggas till ro. Vi böjer oss inte, vi vänder oss in. Fårade av nordanvind, ljus och den enträgna värdighet som format oss genom sekel. Oändligt långsamt söker vi oss ut ur stenens arv, himlastormandes stumma. Tack. Ja, men där fick vi ju syn på dem verkligen. Vi, raukarna. Mm. Och det var två av mina favoritord. Var med där tror jag. Småvindar och vildgräs. Mm. Ja, det återkommer några gånger. Ja, det återkommer några gånger. I rauken här. Ja. Ja. Jag tänkte på det här då, raukarna som väktare. Alltså de står vid den yttersta randen av ön och kontakt med tider. De, ja, alltså de är ju då från, nu vet säkert någon det bättre än jag här, men silur, de skapades under silurtiden, vad är det, 400 miljoner år sedan, ja. Och steg upp. Ja. Eller för, de stod nog där de stod, det var havet som drog sig havet tillbaka. Havet drog sig tillbaka, precis. Men i Gutasagen så är det ön som stiger upp. Ja. Just det. Men, och det är ju bara ett ögonblink sen, och det är 10 000 år sedan. Mm. Men vad tänker du om de här väktarna? Vad är det de vaktar? Jag vet egentligen inte om, om jag ser dem som väktare, men kanske som någon slags, jag vet inte, någon slags krönikörer kanske. Någon som berättar kanske inte bara sin historia, sin egen historia, utan pekar på någonting. Att man kanske kan se dem som ett samvete eller svårt. Nu är vi där igen och ska jag förklara vad en rauk är. Det är ju det. Så, ja, det är egentligen inte det. Precis. Nej, men du är ju rauken som men apropå, Flaubert säger. Ja, men Madame apropå, rauken, det är du. Rauken är jag. Ja. Men apropå småvindar och vildgräs, det är ju, jag vet inte om jag har fintat dig med skriften, för det finns ju inte mycket. Förutom kring raukarna så finns det inte mycket som, alltså det, vad ska man säga, det finns inte många andra personer. Alltså, det finns solen, ja. Ja, det finns vind, och sen finns det inte så mycket mer, men det finns vildgräset. Ja, nej, det kanske leder fel, men för det är ju väldigt reducerat i den här berättelsen som du väljer att kalla det då, eller de här bilderna. Det är ju
som många säger, som många av oss blir betagna av, tror jag, när man kommer till Gotland, att det är... Oj. Nu får man nästan gå och knäppa på ljuset kanske, om någon kan som jobbar här. Jo, det är få element. Det är liksom hav, vind, horisont, raukar, inte så mycket mer. Och en väldigt tid som går. Och en väldigt tid. Så att det är ju lätt att komma in i känslan av tidlöshet och få kontakt med stora avstånd. Liksom. Och samtidigt så står de fysiska raukarna där de står. Det finns ett permanent avstånd mellan dem som man ju också naturligtvis kan överföra till något mänskligt. Vi kan komma nära varandra, men det kanske är så att det alltid finns ett avstånd mellan människor. Nu sitter jag här lik förbannat och säger hur ni ska läsa raken. Men det, ska vi överhuvudtaget prata så måste jag nästan göra det. Ska vi prata? Vi kanske inte ska. Ja. Nej, det är svårt att prata om poesi, det tycker jag. Men det är också spännande. Ja. Ja, ska jag... Man får gärna bryta in. Ja, man får gärna ställa frågor. Eller frågor eller vad som. Så kommer jag sättande med en rauk, med mikrofonen. Ja. Så har jag skrivit en fråga. Jag tänkte, ja, men det här kanske så här, som ingen författare vill få en etikett klistrad på sig. Men då säger jag till dig, är du en ekopoet, Magnus? En ekopoet? Och då, då får jag säga vad det är. Då. Det är ju, som återanvänder orden, menar du? Nej. Inte riktigt. Utan nu tänker jag mer i klimatkrisen, jag tänker på de planetära gränserna. Någon har skrivit en genre som utforskar den våldsamma relationen mellan människor och människan och jordklotet. Jag har aldrig hört uttrycket förut. Okay. Lite svårt att svara på, men ja, möjligtvis. Nej, men i de denna planetära gränserna, tänker du på det i denna? Eller vill du, är det liksom en grilla krigföring, långsamhetens motståndskamp, är det någonting sånt där? Ja, det kanske man kan säga att det är. Alltså, jag tvingas ju leva med min långsamhet och den... jag kan väl tänka ibland att om alla inte rusade runt så förbannat så kanske det hade sett lite annorlunda ut i världen. Men det är lätt för mig att säga som inte kan rusa runt, för jag är så långsam. Liksom. Klimatkrisen, den fanns medvetet i mig när jag skrev det här. Sen får väl var och en bedöma i vilken mån eller var texterna berör den, så att säga. Men det ryms, kan man ju säga, det ryms ju mycket. Ja. Men då skulle du läsa något mer om långsamheten, tänker jag. Alltså, den som en motrörelse kanske, eller någonting? Alltså, det här är så svårt. Men alltså, fördelar, det är många gånger frustrerande med min långsamhet. Alltså, för att jag tycker att det går för fort runt omkring mig. Alltså, jag hinner inte med. Jag måste göra det här i min takt. Men fördelen med det, eller uppsidan av det, är ju att jag är med, alltså jag är hela tiden med i mitt liv, vem jag är för mig själv. Hamnar väldigt sällan i någon identitetskris eller så, utan jag vet vem jag är. Och det tror jag väldigt mycket beror på den långsamhet jag rör mig i. Men jag tänkte på en annan sak. Du berörde undertiteln. Ja, du sa att den var viktig och sen tappade vi den. Ja, vi tappade bort den. Ja. Men en berättelse om värdighet. En berättelse om värdighet. Vi kan gå tillbaka till det lite mer. Ja. Släppa ekopoeten Magnus. Ja, jag har inte riktigt tänkt i de termerna. Jag kände inte igen. Jag kände inte till begreppet. Nej. Nej, men jag, att bara kalla det rauk. Det hade kanske kunnat göra. Men jag är svag för undertitlar överhuvudtaget och jag ville poängtera värdigheten för att kanske
innan man har läst, alltså ge en slags fingervisning om vad det är, vad det här handlar om. Rauk, om man bara säger Rauk så får väl folk bilden av de här stenstorerna som finns här på ön. Men det finns också en dimension av berättelse i det, eller det jag försökt göra i alla fall. Jag ser det som att det är raukarna berättar en historia från A till Ö. Liksom. Ja, då får du nog fördjupa lite mer. För dig gör de det, eller? Ja, för mig. Ja. Så är det. Men ju på alltid. Vilket för mig sätt gör de det. Tänker du? Hur? Alltså, det har vi ju varit inne på, att de är vittnen, eller de är konstanta och har detta enorma, ofattbara tidsspann som de har funnits. Men... Mm. Jag vet inte om jag kan förklara det mer än att de ser tillbaka. Att de som är så långsamma har funnits så länge faktiskt ser tillbaka till en tid när de var ett med havet. Det vill säga de fanns nere i havet. Ja, just det. Sen finns det då ett nu, alltså i berättelsen, i boken finns ett nu. De utsagorna kommer antingen i dåtid eller i nutid. Liksom. De kommer aldrig i en framtid. Men det där tänker jag som du pratar om, att de... de har längtar tillbaka, eller det finns den där liksom längtan hem. Längtan hem. Och då pratade jag med någon vän igår, så sa hon, ja, men det finns, det har man också hört tidigare kanske, men det finns bara en berättelse. Hon är också författare. Och det är om att komma hem, att längta hem, att försöka ta sig hem. Och det är ett tema som finns. Följer med mig. Alltså det har jag skrivit om förut. Alltså. Och hur ska en rauk komma hem då? Det tar tid att komma hem också. Ja. Men det har du då lagt in i raukens väsen, den där urscenen, om det nu är det, om kanske inte alla håller med om, men det finns ju, man säger att ja, men det är Odysseen, en man ska åka hem, försöker ta sig hem. Det är liksom det är grunden för alla berättelser. Ja. Håller du med om det på något sätt? Jag försöker, nu när du säger så försöker jag tänka den eller den eller den boken. Kan man överföra det till det påståendet? Nej, det behöver du inte göra, men det är någonting som svarar an hos dig. Ja, det gör det. Ja. Mm. Och vad det är, alltså, jag har skrivit en text förut som heter Vi är alltid på väg hem. Alltså, det är en resa som aldrig tar slut, men det är en drivkraft på något vis. Och skulle jag nu skriva någonting, något som är långsamt, så blir det nu något extremt långsamt, men även detta extremt långsamma är på väg hem. Eller längtar hem. Vill du läsa en bit nu, eller ska vi ta en fråga till? Du läser. Ja, jag kan läsa lite. Ja. Ett oändligt avstånd, en oändlig längtan till vindens och vågornas rike och de glimmande stjärnornas. Och in i den överväldigande sång som vittrande, ogenomträngliga ytor döljer. Småvindar jaga varandra genom vildgräsets dofter. Timmarna omger med svindlande ro. Vi är i sommarens innersta rum där tiden står stilla sedan havet omslöt. Här vilar det eviga, långväga ljuset.
Ja. Jag tänker på en annan fråga som vi har pratat om tidigare. Det här att vem skriver man för? Och är det viktigt att ha... någon? Nu vet jag ju att du har tillägnat den här boken till två närstående personer. Men det kanske är på ett annat sätt också, det där att skriva för. Den dedikationen har inte så mycket att göra med texten som sådan. Det kändes bara rätt att göra det. Men jag pratade förut om det här med hur, alltså de här reglerna jag ställer upp för mig själv. Grafiska regler, att det blir som verktyg. Även frågan, alltså, vem skriver jag för? Alltså, ja, jag skriver kanske för mig själv, men det hjälper mig alltid. Alltså, varje text jag skriver, skriver jag för en specifik persons ögon. En specifik läsare som jag känner. Och det är inte samma person varje gång, men det underlättar för mig att hålla fokus genom att rikta mig till en specifik person i huvudet. Och vem det är vet förstås bara jag. Det är ingenting som jag avslöjar. Men det blir ytterligare ett sånt verktyg, eller ett ramverk, eller vad man nu ska kalla det, som hjälper mig att hålla styrsel och som tvingar mig att värdera orden. Ja, hur tänker du? Läser du högt då? Eller hur tänker du? Hur tänker du att du får ta bort vissa saker som någon annan del av dig kanske vill ha med, såna här darlings som du utifrån den här läsande ögonen? Ja, inte riktigt så. Det är snarare så att vad ska man säga, om jag riktar mig, om man tänker sig den här boken, alltså texterna i den här boken, inte alla, för att de är utspridda över så pass lång tid, alltså deras tillkomst är utspridda över så pass lång tid, så att de flesta texterna är riktade mot en person, vissa texter är riktade mot några andra personer, alltså när jag skrev dem. Sen kommer till slut ett läge där jag sätter mig ner med ett ganska stort material och börjar fundera på vad kan jag göra av det här? Liksom, jag har en idé om vad jag vill göra, men vad kan jag göra med det här materialet? Och då har kanske den riktade tonen eller riktade skriften inte den så stor betydelse längre, för nu har jag ett material som jag måste göra någonting med. och ramarna för det materialet är här på bordet, för här ligger alla texter. Liksom. Nu är det här jag har att jobba med. Men då litar jag på att det som jag har skrivit fram till dess, att det går att använda på ett eller annat sätt. Det är ytterligare ett sånt hjälpmedel. Ja, det kan man säga. Mm. Sen är det den här intressanta frågan, hur vet du när det är klart, när det är färdigt? Just det. Jag brukar använda, eller jag brukar säga att när texten ligger still så är den klar. Och det blir ju nästan nästan ofrivilligt komiskt när det handlar om raukar, liksom, för att som sagt, de rör sig inte så jäkla mycket. Men det är inte riktigt den fysiska rörelsen som jag avser, utan det är, alltså, jag får en idé väldigt sällan, men det händer att jag får en idé och så börjar jag skriva utifrån den. Alltså, om vi pratar om ett sånt här stort projekt som en bok, annars kan jag skriva ganska så intuitivt, men alltså ganska snart efter att jag vet vad det är jag vill göra, så vet jag också ganska exakt vart jag är på väg, alltså hur det ska bli till slut, utan att kunna sätta ord på det. Det är mer en känsla av att okej, jag ska däråt, håller den styrfarten däråt, liksom. Och så använder jag det som någon slags jämförelsemall inom mig, och det är först när texten inte rör sig i förhållande till
det jag hade, bilden jag hade med mig, som jag kanske inte ens kunde sätta ord på från början, när de två samstämmer så ligger texten still. Det finns ingen oro kvar i den. Om det inte är så att jag vill att det ska finnas oro i texten, men då är det en annan typ av oro. Liksom det rör sig inte längre, utan nu ligger det där jag vill ha det. Då är det klart. Och det måste kanske gå lite tid. Det kan liksom vara olika från dag till dag innan den där stillheten infinner sig. Ja, så är det. Och många gånger får jag revidera det, för att jag kan tycka att jo, nu är jag klar. Men då vet jag, nu bort med texten i 2 veckor eller någonting, och sen läser jag den igen och så finns det någon jäkla liten orosmoment i det där, liksom, att upptäcka någonting som är tillbaka in igen. Och med tanke på alla de här reglerna jag har för mig, så kan det ju vara det där ordet enträgna som känns fel, måste bytas ut, och då sabbar det hela raden, och så får jag jag joxar med det fram och tillbaka igen. Så. Men jag hade en tanke innan som jag inte fullföljde, är jag glad att säga. Jag tänkte göra ett sånt där ordmål som man kan göra, ni vet, för att se vilka som är de mest frekventa orden. Och jag tror att jag ändå har en ganska stark känsla av att du har inte jättestort spann av ord, utan du återanvänder och ganska sparsmakat. Mm. Så att du måste, det är ännu tajtare, tänker jag, när du skriver då. Och lösningen på problemet, om nu ordet enträgna är fel, eller känns fel, så är det inte säkert att lösningen på problemet är att byta ut just det ordet. Det kan hända att jag måste formulera om någonting på raden ovanför istället och låta enträgna vara kvar. Då kanske det blir rätt till slut. Liksom. Så att det tar tid, det gör det. Och därför är det ju också... Det är en enorm tillfredsställelse när det till slut finns en bok. Jag menar, manuset till den här boken var klart för 1,5 år sedan, förra våren. Och jag visste inte vad jag skulle göra med det. Jag blev mer eller mindre handlingsförlamad. Jag visste att okej, jag kan ge ut den själv som jag har gjort med mina andra böcker. Då finns det en bok om 2 månader och så kommer den att läsas av de närmast sörjande. Och sen händer det inte så mycket mer. Eller så skickar jag dem till de etablerade förlagen och så vet jag att det tar ett halvår och så får jag med största sannolikhet nej, och så hände ingenting, jag gjorde ingenting av det där förrän jag i somras under semestern kom att tänka på Stefan Karlsson på Eddy. Jag träffade ju honom på bokmässan här i våras och fick ett gott intryck. Jag kanske ska testa, fan, de är ju här på Gotland liksom. Då kan man ju undra, liksom, kunde du inte ha tänkt på det lite tidigare, Magnus? Men det, så funkar jag. Liksom. Så jag skickade ett mejl med texten till Stefan en tisdagkväll. Och på onsdag morgonen så hade han svarat, ja, vad kul, vi träffas och pratar. Och sen vidtog då arbetet med att skapa den fysiska boken. Jag har fått jättestor hjälp av förlaget och fått lära mig att det finns en jäkla massa saker i tillverkningen av böcker som jag inte kände till. Nej, det är ju verkligen en spännande värld bara det. Uh-huh. Men jag tycker att den ser väldigt fin ut. Jag vet att du höll på mycket med färgen. Mm. Eller färgerna. Ja. Det är ju 2 då. Det blåa och det grå. Så här, när något, det krånglade, det strulade lite grann med tryckeriet när vi trodde att vi hade allting klart. Jag var glad att ni får papper, det är inte alla som har fått. Och det var det första strulet, var det att den blå färg vi hade kommit fram till visade sig vara slut. Och kan du komma till förlaget, Magnus, så får vi kolla på någon ersättningsfärg. Jag tänkte, fan också. Liksom, hade ju hittat den där liksom. Så kommer jag till förlaget och pratar med Moa. Jag ser inte Moa, men hon är här någonstans. Och så hade hon ett alternativ. Och jag kunde inte se någon skillnad. Det var ju exakt samma färg som den vi hade, den vi hade haft. Eller som vi hade valt. Liksom. Men sen är det alltid lite nervös när man skickar... Den här är tryckt i Polen. Man skickar en...
Eller om det möjligtvis är flera filer till tryckeriet i Polen och så går det 5 veckor eller vad det nu kunde ta. Och så kommer det en färdig produkt och man vet inte. Liksom, det är ju hur nervöst som helst. Alltså, man måste stämma färgerna, stämma trycket, stämma. Är det korrekturfärgerna nu helt plötsligt eller vad är det? Liksom? Och det är faktiskt så att jag hade föreställt mig den här blåa färgen ännu djupare, ännu mörkare. Men när jag såg den så bara kände jag att det här är ju rätt. Och den förändras med ljuset. Ja, den förändras med ljuset, det gör den. Beror på hur man vinklar. Mm. Jag tänkte vi ska börja runda av lite. Mm. Så. Jag tänkte höra om det är någon som har någon pockande fråga. Eller behöver inte vara så pockande. Bara man får fråga vad som helst. Man får fråga vad som helst. Och sen kan du tänka på vad du skulle vilja avsluta med att läsa. Mm. Och sen så ska jag bara fråga. Vad händer om man nyser i mikrofonen? Ja, vad blir det händer ett, om man nyser i mikrofonen? vad du skriver på nu, om du skriver. Mm. Ja. Det var ju så länge sedan egentligen som du, den låg still. Då. Ja, just det. Mm. Precis. Jag har gett ut 2 böcker förut och de 2 böckerna hör ihop och ska följas av en 3:e som då inte är Rauk utan en annan bok. Det är så att de där 2, alltså jag skriver i den, vad gäller de 2 böckerna så skriver jag om skönhet och smärta. Eller förlust som 2 sidor av samma mynt. Liksom att de hör ihop. Och om den första boken som är och har undertiteln Sorgesång är en renodlad sorgeberättelse. Den andra föreställer jag mig då handlar om, eller, ja, omfattar både skönhet och sorg. Eller förlust. Och så ska den då följas av en 3:e del där fokus ska ligga på skönhet. Och den har jag idén till och har börjat ytterst långsamt skriva lite grann. Vad järv du är som säger det här, tycker jag. Ja, kanske det. Men det kanske är din strategi. Det är nästa projekt. Jag har börjat nosa på det, men det lär ta en väldigt tid innan den är klar. Om inte det är något slags trendbrott med Rauken då, så att jag helt plötsligt när jag vänder blicken åt det här nästa projektet att det börjar ramla in texten, men jag tvivlar på det. Mm. Nej, det kan komma flow kanske. Ja, kanske. Mm. Ja, men det finns ju möjlighet att ja. Inspirationen, Magnus. Inspirationen, ja. Mm. Förutom Rauken. Ja. Gotland. Mm. Det är faktiskt svårt att säga vad inspirationen kommer ifrån. Alltså, jag använder mig ofta av naturen som, alltså som hjälpmedel när jag skriver. Alltså, eller vad man ska kalla det. Alltså, naturen får förekomma i kraft av sig själv i det jag skriver, men också i överförd bemärkelse. Men jag kan inte säga att jag inspireras av naturen som sådan. Alltså, vi pratade lite grann om det för några dagar sedan. Att liksom, vad är det man skriver? Liksom, någonstans kan jag ju tänka att alltså, jag skriver det jag kan skriva om. Alltså, det, någonting som vill sägas som finns inom mig. Sen kan det säkert finnas så att säga triggermekanismer som jag kanske inte ens är medveten om, men som drar igång det, som skjutsar iväg mig åt något visst håll. Det, såklart finns det författare som jag tycker om, men när jag skriver så kan jag inte påstå att jag liksom tänker på den ena eller den andra författaren, hur den skriver eller vad den skriver om, utan det kommer inifrån mig på något vis.
Det är väl en sån gåta, tänker jag, för som inte jag förstår, som inte då är en skapande människa på det sättet. Var det kommer ifrån, de drivkrafterna som, ja, men om man gör bilder eller om man gör ord. Mm. Men man kan ju också, det finns ju också en dimension av, alltså, det som driver mig att fortsätta skriva, för man kan ju verkligen fråga sig om det är värt det. Alltså, det här gick snabbt, det gick på 5 år, liksom, men de andra har gått på 13 år, 10 år och liksom, det ger inga pengar. Liksom, och varför använder man tiden till det här? Ja, man kan ju säga då att jo, men det är någonting som vill sägas. Men det som faktiskt driver mig framåt, det som gör att jag skriver, det är dels för att jag kan skriva. Det råkar vara så att det här har jag lärt mig. Och sen kan folk tycka vad de vill om huruvida jag lyckas eller inte. Men i min värld så kan jag skriva och därför blir det mitt uttrycksmedel. Men det som driver mig, alltså det som får mig fortsätta att skriva, det är egentligen det här avståndet som vi pratade om i början här. Avståndet mellan raukarna, om man så vill. Avståndet mellan människor. Alltså, vi är väl hyfsat överens om att kalla den här färgen för blå i någon nyans ändå. Men vi kallar den för blå. Men jag vet ju inte hur det här ser ut inifrån dig, Katarina. Hade jag kunnat se det så hade jag kanske upptäckt att fan, det är det jag kallar grönt eller rött eller något. Och det där avståndet finns mellan oss, tror jag, eller vet jag, eller så. Och ändå så, och det är det som driver mig. Alltså att jag, viljan, hoppet om att nå ända in till en annan människa med det jag skriver. Och skulle jag lyckas med det så lär jag aldrig få veta det, för att hur ska den människan kunna kommunicera det tillbaka? Eller hur ska jag förstå det, att jag har nått dit? Liksom? Men det är det som driver mig. Överbryggande. Ja. Nå in. Ja. Mm. Genom att säga det. Felsägningen du sa, det är någon som skriver det. Det är ju egentligen väldigt, väldigt, väldigt riktigt uttryckt att det är någonting i en som skriver en. Ah. Mm. Men vad det är, det vet man inte. Och vad det är som inspirerar en. Jag har fått den frågan 100 gånger. Jag kan aldrig kunna svara på det. Ah. Mm. Men det finns någonting. Och jag tror att hos dig så finns ju det här att arbeta med språket. Mm. Och när du har berättat, vilket jag inte noterat fast jag läst boken nu med de här bogarna och längden på raden och så. Mm. Men jag skulle påpeka att det här är en otroligt vackert skriven bok. Du var inne på alliterationerna. Mm. Och det här väljudet som finns. Här är en av dikterna, så, och det är framförallt bokstaven V som finns här. Vaka, väsen, vända, välver, vilsna, varje. I den här lilla korta boken. Och när man läser dem högt så hör man liksom det här nästan vindens sus mellan rakarna i ditt språk. Och det tycker jag är oerhört fint. Och det du också talar om, att när den ligger stilla, då är den färdig. Det är ju en väldigt spännande fråga. Jag brukar känna att när jag har läst en text 4-5 gånger och inte ändrar någonting i den, då är den nog fasen färdig. Man har såna här mått. Just det. Det är det vackert här. Sen. Tack. Vad sa du? Det är någonting som Håkan tar upp, det är någonting jag inte känner igen från mitt skrivande. Mm. Utan det är mer som ett kaos som tilltar ett annat kaos. Och så sista tangenten är slagen, så fortsätter ut i rymden. Ja. Och så är det ju. Alltså, alla som skriver på olika sätt utifrån olika förutsättningar, olika... Jag är imponerad av din metod att göra det så systematiskt. Jag känner som att jag sitter i en helt annan båt. Ja. Så det är intressant för mig att... I den mån det nu är systematiskt, jag ska snarare säga att jag känner mig fram hela tiden. Liksom, tentakler åt lite olika håll, och det får inte komma någon jävla stöt från sidan där som jag inte är beredd på, utan det ska funka på massa olika plan på olika sätt. Liksom. Mm. Ja, det var fint att du tog upp det där, Håkan, med ljuden, för det har vi egentligen inte varit så mycket inne på, men det är verkligen väldigt vackert. Jo, nu har jag slarvat med att fördela den.
Okej. Okay. Det är en fantastisk upplevelse att läsa din bok. Tack. Men det jag funderar på, och vi kanske har berört det, men inte just specifikt, det är om det finns en konflikt i dig. Om du känner att den begränsar dig, den här långsamheten som jag istället vill kalla långsamhetens lov, vilket är en nåd. För att du återkommer till det som ett litet försvar. Kan du se att det är en gåva? Ja, alltså så här. Jag anser inte att det finns en konflikt i mig när det kommer till skrivandet. Jag har hållit på med det så länge och för länge sedan accepterat att det här är villkoren jag har att förhålla mig till när jag skriver. Däremot kan jag bli väldigt frustrerad i vardagen för att jag tycker att jag inte hinner med eller för att det snurrar för fort omkring mig. Liksom. Mm. Enormt behov av ställtid eller vad man nu vill kalla det. Det är ju en fragmentarisk värld så att det är fantastiskt att det får ta den tid som krävs. Ja. Jag vill bara säga att det är fantastiska strofer i denna bok. På sidan 14, då är det skrivet på något vis som får mig att känna att det nästan blir en tidig resumé av innehållet med besjälandet, vittrandet och hur vi besjälar oss. Kan du inte tänka dig att läsa den sidan? Ja, visst. Den är så ljuvlig. Tack. Tack själv, Annette. Annette är en av fyra personer som har läst manus under resans gång. De har kommit med värdefull input. För länge sedan, när vi tillhörde havet, stod tiden stilla. Vattnet och tystnaden sjöng oss till ro. När havet övergav och minuter blev sekel, när vi lämnades att vittra, vände vi oss in i tidlöshet. Från allra första stund var vi besjälade.